Nominerad både årets kvinnliga idrottare och förebild. Hur blev det så väl? Ja du, jag har väl presterat någonting bra, hoppas jag verkligen. Hur ser du tillbaka på 2017? Ja, ett fantastiskt år. Verkligen ett fantastiskt år. Det är ibland svårt att ta in det. Jag har tagit både SM-guld och 3 NM-guld, EM-brons, EM-silver. Och sen när jag debuterade Grand Prix med hästen också. Så det känns helt fantastiskt. Hur ska man lyckas överträffa det här 2018? Ta guld på VM, hoppas jag. Och Parasportgalan, förväntningen inför ikväll? Att ha det så trevligt som möjligt med alla fantastiska människor som är här. Hur viktigt är det att vinna? Det är inte det viktigaste. Det viktigaste är vad jag lyckas prestera själv. Vad jag klarar av att övervinna över mig själv. Så själva vinsterna är inte det viktigaste. Men att vara nominerad till årets förebild, det är jag enormt hedrad över. Vad är en bra förebild enligt dig? En positiv individ som vill och kan förmedla det man vill och kan hjälpa och ställa upp och finnas när det behövs. Då önskar vi lycka till och en trevlig kväll. Tack ska du ha.